Det känns som vi är på något secret place. Det är liksom stopp-mobilet här. Står det på tyska också. Stubbutten. Står det på tyska? Det är många tyskar som också gillar det. Är det hotellet på militär? Tänk om du går dit sen av din fot och kluar. Varför står det stopp för att det är så? Det här var inte jag. Det finns nog intressanta saker. Ja, men hotell. Stopp. Det står i termosen där på golvet. Du kan ta i din mugg. Thank you.
regn på väg. Thank you.